Här är vi ute i bokskogen, jag och Mackan. Marcus orienterar från norr. Ja, kan man väl säga. Från Dalarna. Ja, från Dalarna, ja. Och han har tagit sig ner till Skåne för att orientera i bokskogen här med mig. Fantastiskt, va? Ja, ska jag säga. Det är mysigt. Ja. Jag kan väl innan vi börjar bara tipsa om hans kanal på YouTube. Du heter Mackan... Mackan Ramis. Mackan Ramis på YouTube. Yes. Där ligger lite orienteringsvideor redan. Och det kommer nog fler, tror jag. Gå in och kolla om ni är intresserade. Jag är lite intresserad, som ni förstår, eftersom jag är här ute i snön i bokskogen. Ni som bor här runt vet ju att det är en del kärr och annat här ute. Det blir man alltid varnad för när man var liten. Men ja, nu kommer det fler bilar också. Det är fler som ska ut i skogen, trots allt. Vi får väl se hur det går. Vi har köpt månadens karta här. Och nu ska vi ge oss ut och se hur detta går. Okej. Första kontrollpunkten. Jäklar. Snöet och jäkligt är det, som sagt. Sänka flack stod det här på beskrivningen. Och ta mig tusan. Här hänger den. Här är inget att knipsa, för det är ingen tävling. Nej. Men vi vet att det är kontroll och vi är framme. Lysande, kolla. Man ska passa in så här liksom. Här har ni starten. Första punkten. Så fick jag låna en liten tumkompass här. Lägger man sträcket där längs med och så norr passar man in då enligt kartan. Där någonting. Och det leder oss hit. Underbart. Nu ska vi alltså över en sjö här. Om vi ska ta fågelvägen. Ja, och det skulle väl inte rekommendera i det här underlaget. Jag tror inte det, va? Nej. Så. Får tänka lite vägbom nu. Ja. Ja, det är närmst. Det känns som det är närmst att springa tillbaka samma väg. Ja. Runt sjön liksom. Precis. Då ska du ju över en liten större höjd. Ja, just det. Kom till den här sjön. Ja, den andra sjön, ja. Ja. Och sen ska du på den kontrollen på den södra delen av sjö, södra kanten står här, ja. Ja. Lysande. Kör vi mot tvåan nu då, tycker jag. Ja, innan vi blir kallare. Yes. Okej. Marcus, han lämnar mig. Han gjorde mig ett litet... Sätter mig lite på prov nu här. Har vi tagit stigen här en liten bit. Där som jag håller kompassen. Och sen så ska jag rakt in i skogen här typ. Vi provar. Oj. Oj, jävlar. Här har vi en liten höjd på höger sida som vi ska runda. Och där framme har vi, bör vi ha ett litet vatten, ett kärr. Där nere har vi, ser ut som vi har vatten, även om det är snö nu. Och i slutet av den ska, där är kontrollen. Ja! Yeah. Jag är ju på elitnivå redan. Jag vet inte om Marcus håller med mig. Här har vi det. Jag klarar det. Nummer 4, var det? Ja. Jag är helt förstörd. Och han är bara lycklig. Så fridfullt. Underbart. Jag känner att det var sista biten för dig själv här. Ja, det kändes väl rätt bra. Det var den lilla höjden där. Ja. Så fick man ana sig till vattnet där nere. Yeah. Nu är vi på väg till kontroll nummer 10. Men jag får väl erkänna att vi har hoppat över först stycken. Vi tog en lång löpning här till 10. Vi inte behöver ta hela milen nu. Upp på höjden här så bör vi se den. Det är lite lättlöpt barmark. Enligt kartan. Äh.
Då ska vi se. Vi gick in från stigen. Vi går lite längre så ser vi kanske. Jag kanske inte uppdaterad karta just för det här. Jo, det stämmer faktiskt. Gör det? Ja, det här gröndrasslet som är på vid tionde kontrollen. Den går ju över den här gula fläcken. Så ja, just det. Det är rätt så svårframkomligt, men ja, den har ju bra syn. Just det. Nu ska vi se, vad ska vi nu då? Nu har vi alltså sprungit en liten update här. 1, 2, 3, 4. Och sen tog vi vägen ner här. Vi följde lite stiga ner till 10. Jag tycker vi satsar på 15, 16, ja 17 också. Väl. Så är vi tillbaka sen i start. Ja. Eller mål om vi tar det till och med. Vi kan ja, säga. Vi tar ju målet. Ja, det måste vi. Annars är vi inte godkända. Nej, så är det väl. Tusan också. Här har vi målet! Inget godis i målpåsen hade jag hoppats på i och för sig. Det var väldigt kul det här, Mackan. Ja. 4 kilometer precis blev det. Ja. Ganska hyfsat att springa där i skogen i djupsnön. Ganska djupsnö i alla fall. Och jag trampade ner. Men först med vänster och sen med höger. Så jag lagom mysigt fuktig sådär. Och jag har lärt mig en hel del. Jag tror det blir nog fler samarbeten med Mackan känns det som, för detta var väldigt kul. Ja. Lära sig om kontroller och ja, mer om kartan än vad jag kunde innan i alla fall. De här liksom 1-17 som det var idag. Till exempel då västra sten, södra sidan, så är det en cirkel här också, en prick. Så visar den ju cirkeln då västra sten. Och sen finns kontrollen på södra sidan där. Hade ju ingen aning om en sån sak. Och det som jag ska poängtera med den här banan är att den är ju rätt så svår för en nybörjare skulle jag säga. Ganska svår, ja. Ja. Det är ju, om man kollar i tävlingssammanhang så är det en violett bana skulle jag säga. Ja. Som ungdomar mellan 15 och 16 år utövar mest. Ja. Violett, vilken steg är du nu det? Det är steget innan det kommer till det svåraste som är svart. Okej, okay, shit. Så att det svarta, då får man alltså den absolut svåraste banan konstant. Medan violett då, så finns ju möjligheten att kunna få tydliga ledstänger till kontrollerna. Som jag tycker har funnits på den här banan. Ja. Hur tyckte du jag klarade mig då? Jag tycker du har gjort det jättebra faktiskt. Det var ju någon, när du trampade ner i mossarna så blev du lite virrig och blev lite ställde. Men annars tycker du hanterade det riktigt bra. Och vad säger du om mitt lokalsinne på en skala 1-5? Jag skulle säga att den ligger just nu på 3,5 skulle jag säga. Det, för att vara för den här svårighetsgraden så tycker jag ligger bra till. Det är, jag skulle säga att du skulle kunna utveckla lite mer och kunna titta mycket framåt. Se kartan, eller verkligheten med kartan. Ja. För att kunna se tydligt att så här är verkligheten ställd med en kartbild. Just det. Där hör du Håkan. Att mitt lokalsinne är ganska bra faktiskt. Vi tar den diskussionen när vi träffas nästa gång. Så tackar jag Mackan för detta. Väldigt kul. Nu ska vi hitta på lite annat. In och äta lite gott i Malmö. Och bara koppla av efter denna rundan. Ha det gott. Hej hej. Hej då!